Okej, välkommen till del 3 av den här föreläsningen. Jag ska prata lite om demokratisering och ideologier. Under 1800-talet, inspirerad av den franska revolutionen framförallt, det som den franska revolutionen visade för Europas kungar och gamla makteliter, det var att om folket inte fick vara med och ha medbestämmande så kunde de göra revolution. De skulle kunna avsätta kungar och regeringar med hjälp av våld. Och det ville man ju förhindra. Så de som traditionellt sett alltid haft makten i Europa, kungarna och adelsmännen och prästerna, de går motvilligt med på att gradvis släppa över mer och mer makt till folket. Det sker helt enkelt en demokratisering av samhällena. Tidigare hade det ju varit väldigt, väldigt toppstyrt med kungar i toppen, ibland till och med enväldiga. Men nu så fattar man att man måste sprida ut det här, man måste modernisera sig, för annars kommer folk att protestera. På den här bilden så ser vi, det här är från 1900-talet, här ser vi så kallat suffragetter som vill ha kvinnlig rösträtt. Och då är vi i slutet av demokratiseringen, kan man säga. Så långt vill man inte gå än så länge. Under 1800-talet, det vill säga. I många länder, till exempel Storbritannien som ligger långt framme, där har man rösträtt, men rösträtten är ganska starkt begränsad. Det är bara män och det är bara medborgare, och man måste vara myndig såklart för att få rösta. Men röststyrkan är kopplad till förmögenhet, det vill säga att de som har mycket pengar, deras röster är mer värda, de kan få fler röster i val. Så din förmåga eller din möjlighet att påverka, den hänger samman med hur mycket du tjänar. Och det är ju ganska så orättvist, men det är ett steg i alla fall på vägen. Så många länder, som Storbritannien, även i Sverige, där går man mot då att fördela makten på riksdagar och regeringar istället för kungar. Kungarna finns kvar i många länder, men de får allt mer en symbolisk funktion. Och de förväntas till slut inte lägga sig i politiken. Hand i hand med detta så går genomförs det ganska så många sociala reformer. Det luckras upp ganska så mycket under 1800-talet. Och sociala reformer skulle kunna vara en sån sak som, här ser vi en barnarbetare. Man lagstiftar kring barnarbete. Det har inte varit något kontroversiellt tidigare, men nu ser man, får man delvis en ny syn på barn. Man reglerar arbete på olika sätt. Man inför begränsad arbetstid. Man ska till exempel ha bara 12 timmars arbetsdag och sen 10 timmar för att till slut landa i det vi har idag i 8 timmar. Men man reglerar det på olika sätt. Man inför minimilöner. Man lagstiftar mot olika saker, som slaveri till exempel försvinner i början av 1800-talet. Man inför många saker också som förbättrar villkoren för de svagaste. Olika fattigvårdslagar, som jag talat om innan, utbildningssystem, att många fler människor får tillgång till skolutbildning. Och det gör väldigt mycket för att förbättra situationen för de som står längst ner i samhället. De kan också sträva upp och de kan förändra sin livssituation med hjälp av utbildning bland annat. Den här demokratiska utvecklingen går gradvis. De som sitter på makten vill såklart att den ska gå långsamt. De som inte har så mycket makt vill såklart att den ska gå snabbare. Och ibland tänder det till igen när man upplever att det inte går tillräckligt fort. Som 1848, som är ett revolutionsår där det bränner till på många ställen i Europa. Och återigen, precis som under den franska revolutionen 1789, så är det i Paris som det börjar. Men det är i stort sett alla huvudstäder i Europa är det oroligheter. Och man tycker helt enkelt att demokratiseringen, den går inte tillräckligt fort. Det är fortfarande de gamla makteliterna som styr. Så man vill väcka liv i de här gamla idealen. Man vill ha en snabbare demokratisering och man vill ha nationell enhet också.
Europas makteliter förstår den här signalen och de liberala reformerna de kommer snabbare efter detta. I många länder så stiger lönerna och man vill råda bot på den här arbetslösheten som i grund och botten ligger till grund för krisen genom att inrätta massa offentliga arbeten. Men det här revolutionsåret 1848 det visar att nu finns det ingen väg tillbaka. Nu är det nästa steg måste vara demokrati. I Sverige får man en viktig reform 1865 när man får en tvåkammarsriksdag. I Sverige har man ända sedan medeltiden haft en riksdag som då har bestått av de fyra samhällskategorierna, de fyra stånden. Och det har då varit då adeln och prästerna som traditionellt sett haft mest att bestämma kring. Och sen har också borgarna och bönderna varit representerade. Borgarna är då de som bor i städerna som är hantverkare och köpmän och så vidare. Riksdagen har kallats in lite då och då, men det har alltid varit kungen som haft det sista ordet och varit den som har kunnat bestämma, kunnat välja hur mycket man vill lyssna på riksdagen. Men 1865 så får man en modern riksdag i Sverige. Det finns två kammare, det finns ett överhus och ett underhus. Till överhuset får bara de som har en viss status rösta, men till underhuset, den så kallade andra kammaren, där får faktiskt alla män rösta om de har ekonomisk förmåga, det vill säga. De som inte har någon stor inkomst, de är fortfarande utestängda från systemet. Men mot början av 1900-talet så går det ganska så fort. Där får vi först och främst allmän rösträtt för män och lika rösträtt också, det vill säga att alla röster är lika mycket värda. Det kommer, jag tror, 1909, jag har det inte helt på tungan. Och sen på 1920-talet så kommer också den kvinnliga rösträtten. Och då har man uppnått demokratisering ganska långt. Så på väg mot demokrati under 1800-talet. Tendensen är att makten gradvis glider över från kungar till riksdagar och från de överklassen till den här nya samhällsklassen som vi pratat inom medelklassen som växer fram under 1700-1800-talet och har utbildning, har ekonomisk kapacitet men har traditionellt sett inte haft något politiskt inflytande. Men nu är det deras tur att ta över. Flera sociala reformer som underlättar för fattiga, utbildning, fattigvårdslagar, lagar som reglerar arbetet och så vidare. När det går för långsamt så blir det oroligt, som vi såg under revolutionsåret 1848, där det brinner i stort sett i varje hörn i Europa. Och en ny tendens är att arbetarna också får allt mer inflytande. Det ser vi i slutet av demokratiseringen när vi närmar oss 1900-talet. Rösträtten utökas på flera håll gradvis, men kvinnorna får vänta. Och då har vi kommit fram till ideologier. Och en ideologi, det är ett system av olika tankar om hur en stat ska styras, vilka ideal som ska råda. Och industrisamhället skapar nya samhällsklasser som jag har nämnt tidigare. Vi får först och främst en medelklass som består då av advokater, journalister, bankirer och så vidare. Som inte riktigt har funnits tidigare men som växer fram under 1700-1800-talet. Och sen får vi också i hand med industrialiseringen får vi en arbetarklass. Och det är då människor som inte äger någonting annat än det arbetet de kan utföra. De blir lönearbetare. Och vi har stora klasskillnader, väldigt, väldigt stora klasskillnader mellan de som är rika och de som är fattiga. Och för varje klass så växer det fram en politisk ideologi. Och ideologi är då åsikter och värderingar om hur samhället ska fungera. Och de behövs ju för att möta det här nya demokratiska samhället. Man behöver helt enkelt någon slags grund att stå på när man bildar olika politiska partier som vill vara med och ha inflytande. Och man pratar om tre ideologier. Den första är konservatism. Och här ser vi typiska företrädare för den konservativa ideologin. Det är de rika, de gamla eliterna i samhället. Och de konservativa, de vill det här att alla har sin plats i samhället. Det ska finnas fattiga och rika och det är okej. Och det är inget man ska ifrågasätta.
De konservativa, de vill bevara allting som det alltid har varit. De vill förändra så lite som möjligt. Jämför konservering, konservburk, något sätt att bevara maten så att den inte ska bli gammal. Man tycker att klasskillnaden är okej, det är inget att hänga upp sig över. Det ska vara så, det är Gud som har givit det. Och varje människa ska göra sin plikt och lyda. Det är det viktigaste. Man kan tänka sig förändringar, men de måste vara långsamma, de måste vara försiktiga och de måste vara väl genomtänkta. Tradition är jätteviktigt. Allting ska vara som det alltid har varit. Adeln, prästerna, militärerna och storbönder är de som är konservativa, och det är de för att det är de som har den största politiska makten i samhället och de som har minst att vinna på en demokratisering och förändring. Sen har vi liberalismen, och liber det står för frihet, och de som framförallt tilltalas av liberalismen, det är medelklassen. De vill ha frihet för individen. Man vill ha tryckfrihet, man vill ha församlingsfrihet, religionsfrihet, åsiktsfrihet. Man vill att varje människa ska få göra vad de vill. Kunna använda sin frihet, och man har lutar sig mycket mot upplysningens idéer. Man tror väldigt mycket på människans förnuft. Får människan frihet så kan den hantera det på ett ansvarsfullt sätt. Man vill ha allmän rösträtt och demokrati, det är jätteviktigt. Och man vill minska statens makt. De konservativa vill att staten ska vara ganska så stark och vara ganska så beskyddande mot folk. Men samtidigt så ska man inte ha något större välfärdssamhälle. Det ska inte vara så mycket fattigvård och sådär, utan det är lite upp till var och en. Det vill inte heller de liberala. De vill inte att staten ska ha så stort inflytande över människors liv, utan de tror att människor klarar det själv. Väldigt viktigt för de konservativa, eller de liberala, det är att man har frihandel. Det vill säga att man måste förhandla med andra länder utan att behöva betala tullar, vilket gör att handeln blir dyrare och svårare. Och det måste finnas konkurrens. Det vill säga att den som är bäst på att göra någonting ska få alla kunder. Och det hör också ihop med frihet, att det inte ska finnas så mycket regler och regleringar. Och det här är medelklassens värderingar, som jag säger. Det är det här som de står för, de som de tycker är viktigt. Sen den tredje ideologin, det är socialism. Och det är arbetarna, det är de fattiga som tilltalas av den här ideologin. Socialismen går tillbaks på två stycken tyska filosofer, Karl Marx och Friedrich Engels, som gjorde en analys av samhället att den historiska utvecklingen, det var en kamp mellan olika klasser om produktionens överskott. Alltså vem ska få det som blir över när alla har ätit sig mätta? Och då såg man då att arbetarna, de skulle ta makten genom en väpnad revolution. Det tänkte kommunisterna. Eller genom långsamma reformer som socialdemokraterna tyckte. För socialisterna, de delades ganska så snabbt i två grupperingar. Kommunisterna, de ville göra revolution, de ville ta makten med våld. Och socialdemokraterna, de ville gå långsamt tillväga. Och de här socialistiska bröderna, de blev i många samhällssystem, blev jättefiender. Men en annan sak. Så socialismen bygger på antagandet att arbetarna, de är flest. Och därför kan inte de som traditionellt sett styr samhället alltid göra det. Utan de som är flest, de kommer att ta makten till slut. Så att den här utvecklingen mot det socialistiska samhället, den är helt ofrånkomlig. Och det man vill ha i det socialistiska samhället, det var ett jämlikt samhälle där alla hade lika mycket. Alla fick det de behövde och ingen skulle vara rikare än någon annan. Man vill ha en stark stat som tar ett stort ansvar för ekonomin och bestämmer och lägger sig i människors liv. Ta hand om människor helt enkelt. De som inte klarar sig själv, då ska staten bryta in och ta ett stort ansvar. Så det var socialismen. I nästa del så ska jag prata lite om kolonialism och nationalism.